Första vintern i Stockholm. Detta är min berättelse om min första vinter i Sverige. Följ med mig på min resa och lär många ord om vinter och jul. Ha det så kul! Jag står på Stockholms centralstation och andas kall morgonluft. Det är min första vinter i Sverige och jag är nyfiken. Himlen är grå, men staden känns vänlig och livlig. Framför byggnaden glittrar fin snö på trappstegen. Jag drar min tjocka halsduk högre över hakan. Dagens första nya ord är halsduk. En halsduk håller halsen varm. Kanske bär du också en halsduk på vintern? Jag hör högt visslande tåg och steg från många resenärer. Ändå känner jag lugn i den kalla luften. Jag köper en kaffe och ser ångan över muggen. Ånga betyder varm dimma som stiger uppåt. Så lär jag ett nytt ord, dimma. Nu lämnar jag stationen och går ut på gatan. En lätt vind blåser och får snö över asfalten. Till vänster ser jag en skylt mot riksdagshuset. Jag följer pilen för jag vill se kända platser. Trottoaren är lite hal, så jag går långsamt. Ordet hal beskriver en glatt yta. Varsamhet är viktigt så man inte faller. Jag hör avlägsna kyrkklockor och min näsa kittlar. Kallt men vackert, tänker jag tyst. Efter 10 minuter når jag regeringskvarteren. Riksdagshuset står framför mig, stort och pyntat med ljus. Gyllene stjärnor hänger i granar vid ingången. Jag tar ett foto och övar ordet stjärna. En stjärna glittrar på himlen, eller som dekoration. Vintersolen visar sig kort och gömmer sig igen. Jag andas ut och liten ånga syns före mitt ansikte. Det ser roligt ut, nästan som små moln. Jag minns ordet moln. Nu svänger jag mot Strömmen, den kända vattenslingan. Vattnet ser mörkt och lugnt ut denna vinterdag. Is flyter ännu inte, men luften är frisk. Jag tar av handskarna en stund och känner genast kylan. Frost är frusen fukt på ytor. Vid kajen står få människor, men alla ser nöjda ut. Ett par tar bilder, ett barn kastar små stenar i vattnet. Jag hör också svag musik från en gatumusiker. Han spelar julsånger på en liten gitarr. Melodin påminner mig om min barndom. Jag lägger ett mynt i hans mössa och säger tack. Han ler och önskar mig goda helger. Helger är speciella dagar, till exempel jul. Jag säger de nya orden tyst efter. Jag bestämmer mig för att senare besöka en julmarknad. Först vill jag dock hitta mitt boende. Det ligger inte långt bort, bara 2 pendeltågstationer härifrån. Jag köper en biljett i automaten. Ordet biljett är nästan samma på svenska och tyska. Automaten visar priset och riktningen. Jag stiger på tåget och sätter mig vid fönstret. Rutan är kall, men sätet är varmt. Jag ser ljus passera och övar tyst uttal. Uttal betyder hur man formar ord. Efter några minuter står jag ute igen. Gatan framför mitt boende är lugn och ren. Jag känner doften av färskt bakverk från ett nära bageri. Kanske provar jag en kanelbulle imorgon. Nu checkar jag in och ställer ner min resväska. Jag öppnar fönstret och släpper in kall luft. Stockholm välkomnar mig med vinterfriskhet och mjuka ljud. Jag känner mig välkommen och full av studielust. Imorgon börjar mitt äventyr på riktigt, men första intrycket redan gläder. Jag sluter ögonen och tänker på de nya orden. Halsduk, snö, vind, stjärna, frost, så låter min dag. Jag är redo för fler upptäckter i kalla Stockholm. Vinterstaden. Jag vaknar tidigt och ser tunna isblommor på fönstret. De glänser i det första ljuset. Utanför ligger ny pudersnö, helt fin och vit. Jag tar på mina tjocka yllestrumpor. Ordet strumpa känner du kanske redan. En yllestrumpa är särskilt varm. Sedan greppar jag min mössa. En mössa täcker huvudet och skyddar öronen. Jag skrattar för mössan har små tofsar. Färdigklädd går jag ner för trappan
och känner kaffedoft från köket. Värden erbjuder mig en snabb frukost. Jag tar en fralla med ost och varmt te. Te hjälper bra mot kalla händer. Jag tackar vänligt och startar dagen. Framför huset knarrar snön under mina stövlar. Stövlar är höga skor, ofta av läder eller tåligt tyg. De håller fötterna torra. Jag går till spårvagnens hållplats. Vagnen kommer i tid och jag kliver på. Genom rutan ser jag Kaknästornet i fjärran. Idag ser det ut som en silvrig nål i grå himmel. Ett äldre par sitter bredvid mig och talar tyst om presenter. Jag lyssnar noga och lär ordet present. En present gör människor glada. Efter 10 minuter stiger jag av vid Sergels torg. Här är det livligt trots kyla. Barn springer skrattande över torget. Vuxna dricker het kaffe. Över mitt huvud sträcker sig en ljusslinga. Det är många små lampor som lyser tillsammans. Jag ser stånd med nötter, choklad och färgglada ljus. Doften av brända mandlar fyller luften. Mandlar är en sorts nöt, söt och knaprig. Jag går vidare till julmarknaden på Stortorget i Gamla stan. Musik hörs från dolda högtalare. En kör sjunger Stilla natt. Jag stannar och lyssnar. Melodin låter fridfull och varm. Jag får gåshud på armarna. Den första boden säljer glögg. Glögg är varmt vin kryddat med kanel, nejlika och apelsin. Jag beställer en mugg och håller den med båda händerna. Muggen är av tjock keramik så värmen stannar. Jag blåser försiktigt och tar en liten klunk. Den smakar söt och kryddig. Mitt ansikte blir genast varmt. Bredvid mig beställer en turist en grillkorv. En grillkorv är en långkorv, ofta av fläskkött. Den grillas och äts med senap. Jag känner röken från grillen. Längre bort ser jag en liten karusell. Barn sitter på färgglada trähästar och skrattar. Ordet karusell beskriver ett runt åk. Lamporna snurrar snabbt och musik spelar till. Jag tar foton och övar ordet rund. Plötsligt börjar små snöflingor falla. Jag känner dem på näsan. Flingor är små delar av snö. Himlen ser nu ljusare ut. Jag drar halsduken tätare och går vidare mot strömmen. Träden bär ljusslingor ända upp i grenarna. Vattnet ser svart ut i kvällsljuset. En sightseeingbåt glider sakta förbi, belyst som en flytande julgran. Jag vinkar till passagerarna. Vid räcket stannar jag kort och säger nya ord tyst. Mössa, stövlar, glögg, karusell, present. Jag gör små meningar med dem. Till exempel, jag bär en mössa. Eller, en present ger glädje. Denna övning hjälper mitt minne. Medan jag äter tänker jag på vänner hemma. Imorgon vill jag skicka dem foton. Innan jag går köper jag en liten träängel. Den passar bra i fickan. Med det lämnar jag marknaden nöjd. Vintermagi. Tidigt idag lämnar jag boendet med ett tydligt mål. Jag vill upptäcka den berömda Djurgården och lära nya vinterord. Gatan glänser efter färskt vägsalt som spritts mot is. Vägsalt skyddar mot halka. Jag känner den salta doften och minns ordet vägsalt. Vid ingången till pendeltåget köper jag en varm kanelbulle. Den är krispig och mjuk på samma gång. Perfekt för kalla fingrar. I tåget immar fönstret av min andedräkt. Imma betyder att vatten blir små droppar på glas. Jag ritar ett hjärta i dimman och ler. Vid hållplatsen Djurgårdsbron kliver jag av. Den gröna kupolen på Nordiska museet bär ett tunt snötäcke som florsocker. Jag går över bron mot museiområdet. Vinden blåser starkare, så jag drar upp huvan. Huva skyddar huvudet mot kall vind. Framför Vasamuseet hänger en stor adventskrans med röda band. Advent är tiden före jul. Jag räknar ljusen. 1, 2, 3, 4. En guide berättar något om gamla skepp. Och jag lyssnar en stund. Medan jag lyssnar fryser mina tår lite, för stenplattan är iskall. Jag rör på fötterna för att hålla mig varm.
Inne på museet är luften behagligt varm. Jag lämnar min jacka i garderoben. Garderob är platsen för jackor och kappor. Utställningen fascinerar mig, men jag fortsätter lyssna på språket. En skylt beskriver vintern i det gamla Sverige. Jag läser långsamt och övar ord som spannmål eller handel. Efter en timme blir jag hungrig. Caféet erbjuder krämig pumpasoppa. Soppa passar bäst under kalla dagar. Jag beställer en skål och känner muskot och peppar. Vid bordet bredvid övar en student glosor. Vi pratar kort. Han rekommenderar spelet Stad, land, flod för långa vinterkvällar. Vi skrattar båda högt. Ute har det blivit mörkt. Lyktorna speglas i den våta gatstenen. Gatsten kan bli hal när den är blöt. Jag strosar mot Gamla stan och ser gamla trähus med varma fönster. Ur en skorsten stiger rök upp i den klara natthimlen. På bron håller isskivor strömmen i rörelse. Vattnet knäpper tyst när skivorna möts. Mitt dagliga ritual väntar redan. I min anteckningsbok samlar jag alla nya ord och gör korta meningar. Huvan skyddar mig. Saltning gör vägar säkra. Så lär jag snabbt. Nöjd stoppar jag boken i fickan och går mot stationen. En sista blick visar museets kupol i gyllene belysning. Jag andas djupt in. Kall luft fyller mina lungor, men hjärtat är varmt. Jag tänker att jag imorgon vill besöka slottet i snön. Tanken gör mig glad. Bredvid stationen säljer en liten kiosk pepparkakshjärtan. Pepparkaka är kryddigt bakverk med honung och kryddor. Jag köper ett hjärta med texten "Välkommen till Stockholm". Säljaren önskar mig en trevlig kväll och ler. En högtalarröst meddelar försening på grund av is på spåret. Jag använder pausen till lätta stretchövningar och håller mig varm. Snart rullar tåget in. Jag sätter mig bredvid en äldre dam med många väskor. Hon berättar att hon just bakat julkakor. Julkakor är små söta kakor. Hennes kappa doftar kanel och vanilj och jag känner hunger. När vi stiger av önskar jag henne goda helger. Stockholm visar sig vänlig även på natten. Jag stänger dörren till boendet och känner trötthet och glädje samtidigt. En spännande vinterdag tar slut, men min lärresa har bara börjat. Jag drömmer redan om nya äventyr i frostigt Stockholm i morgon bitti. I drömmen ser jag ljusslingor, glittrande snöflingor och mig själv som åker skridskor framför stadshuset. Imorgon ska drömmen bli verklighet, för mitt mod växer med varje steg. Kungliga slottet. Jag vaknar tidigt och ser färsk snö på bilarna ute. Idag vill jag besöka Kungliga slottet i vinterljuset. Jag tar på termobyxor, tröja, kappa, halsduk och vantar. Luften i korridoren känns som iskallt vatten. Utanför skrapar ägaren bort snö från trappstegen. Han nickar vänligt mot mig och säger "God morgon". Jag svarar hälsningen och stampar mot busshållplatsen. Bussen är sen, men inne är det skönt varmt. Genom fönstret ser jag snötäckta cyklar och tomma utekaféer. Efter en kort resa kliver jag av vid Slottsbacken. Kungliga slottet reser sig majestätiskt, omgiven av vit mark. Gyllene lyktor lyser på pelarna och skapar varmt sken. Turister tar bilder medan fina flingor sakta faller ner. Jag pratar med en familj från Spanien om vädret. Tillsammans lär vi ordet kyla och skrattar åt röda näsor. En gatumusiker spelar trumpet och bär tomteluva med små bjällror. Musiken låter klar, nästan kristallisk i den frostiga luften. Jag kastar ett mynt, säger tack och går vidare. Bakom slottet börjar den breda djurgården med snötäckta stigar. Jag går in i parken och hör knastrande steg överallt. En joggare springer förbi i reflekterande vinterkläder. Jag beundrar hans energi denna kalla morgon. På en bänk sitter en äldre man och matar sparvar. Han bär pälsmössa och tjock filt över knäna.
Jag hälsar och vi talar kort om fåglar på vintern. Sedan går jag till en liten frusen damm mitt i parken. Där finns idag en officiell isbana för skridskoåkning. Färgglada högtalare spelar pop och ljusslingor ramar in isen. Jag hyr skridskor vid en liten träbod. Skridskor är stövlar med skenor för att glida på is. Jag spänner dem hårt och tar de första stegen. Först vinglar jag, men snart hittar jag bra rytm. Kall vind sveper över mitt ansikte, men jag skrattar högt. Bredvid mig åker barn i färgglada hjälmar modigt små cirklar. En högtalare ropar säkerhetsregler, till exempel håll avstånd. Efter en halvtimme brinner mina vader skönt. Jag lämnar banan och gnuggar händerna framför värmaren. Arrangören erbjuder varm kakao med grädde. Jag tar en mugg, smakar choklad och känner omedelbar värme. Medan jag dricker antecknar jag nya ord i mobilen. Skenor, värmare, pälsmössa, så växer mitt ordförråd vidare. Jag sätter mig på en stubbe och ser solnedgången. Himlen blir rosa, orange och till sist violett över vita ytor. Färgerna speglas i stilla is och ser magiska ut. Jag andas djupt och känner tacksamhet för stunden. Långsamt går jag tillbaka till slottet, nu i kvällsljus. Monumentet lyser guld och snökristaller dansar i gatlyktor. En grupp studenter sjunger Jingle Bells och samlar pengar för hemlösa. Jag lägger mynt i lådan och stämmer in kort. Sedan går jag till tunnelbanestationen Gamla stan som ligger nära. Perrongen är full, men alla verkar lugna och glada. 2 barn visar stolt sina nya lysande snöbollar av skumplast. Jag pratar med deras mamma om säker vinterklädsel. Hon tipsar om värmande sulor för långa stadspromenader. Tåget kommer in och vi stiger på tillsammans. Under resan bläddrar jag bland dagens foton. Mitt hjärta slår snabbare eftersom varje bild ger ny energi. Vid min station säger jag hej då och önskar god jul. Ute doftar det av granris, för en florist säljer kransar. Jag köper en liten kvist och stoppar den i fickan. Den doftar härligt och påminner mig om skogspromenader hemma. Tillbaka i boendet skriver jag dagbok i skenet från ett ljus. Min första julmarknad. Nästa morgon börjar med tyst snöfall framför mitt lilla fönster. Jag planerar idag ett besök på Skansen och dess julmarknad. Efter en snabb gröt tar jag på extra varma kläder och vinterstövlar. Bussen kör mjukt, innanför immar rutorna av fuktig andedräkt. Vid ändhållplatsen glänser Skansen som en sockerkristall i solen. En guide berättar kort historien om Arthur Hazelius, Skansens grundare. Jag förstår vartannat ord, men hans gester hjälper mig att förstå. Det nya lärordet är residens, ett gammalt ord för kungligt hem. Jag upprepar tyst residens, så det stannar i huvudet. Framför entrén doftar det vanilj, kanel och nyrostade nötter. Marknaden är färgglad trots kall luft full av glada röster och musik. Jag provar en raggmunk med lingonsylt, underbart krispig och söt. Raggmunk är ett bra ord för din vokabulärbok, tänker jag. Ett stånd säljer handgjorda keramikmuggar med blå snöflingemotiv. Jag köper en. Den värmer senare mitt te i boendet. Plötsligt börjar en liten blåsorkester spela traditionella sånger. Folk klappar ivrigt. Jag nynnar med och känner gemenskap mitt i frostiga december. Orkesterledaren ropar glad adventstid, ett uttryck jag gärna upprepar. Mellan lampioner står ett stort änglaspel, dess vinghjul snurrar långsamt. Ljuslågor driver rörelsen, ett fysikaliskt under för barnens ögon. Jag fotograferar änglaspelet och lär ordet vinghjul. Mycket spännande. Snön faller tätare. Därför söker jag skydd under glöggståndets tak. Säljaren häller röd glögg och frågar om jag vill ha kanelstång. Jag nickar,
Pinnen flyter snart som en liten träbro. Första klunken värmer hals och mage genast, ett litet fyrverkeri. Bredvid mig pratar ett par om nyårsplaner i Stockholm. Jag lyssnar och lär ordet fyrverkeri för årets slut. Vi skålar med muggar fast vi just mötts här. Denna öppenhet imponerar mig. Stockholm känns allt vänligare. En liten kör börjar framför museifasaden. Röster svävar genom nattluften. De sjunger. Nu tändas 1000 juleljus, min personliga favorit. Gåshud kittlar på mina armar, men kylan känner jag knappt. Jag vänder mig långsamt, ser lysande bodar, skrattande ansikten, fallande flingor. Ögonblicket känns som ett vykort, nästan overkligt vackert. Jag antecknar nya ord. Änglaspel, vinghjul, adventstid, raggmunk, fyrverkeri. Sedan bildar jag exempelmeningar för att minnas bättre. Till exempel, i advent äter jag gärna raggmunk på Skansen. Eller, ett fyrverkeri välkomnar det nya året och ger färgstarkt ljus. Platsen töms långsamt. Många besökare åker hem eller till hotell. Jag väljer en kvällspromenad längs Skansens gamla staket. Lyktor kastar gyllene ljus på den färska snön. Allt känns lugnt. Min andedräkt ritar moln som genast försvinner i vinden. Jag njuter av tystnaden efter marknadens glada stoj. Ett snöröjningsfordon passerar. Dess lampor blinkar blått och orange. Det nya ordet är snöröjningsfordon. Ganska långt men lätt att förstå. Jag säger det långsamt stavelse för stavelse tills det sitter. Till slut når jag busshållplatsen. Tidtabellen visar 10 minuters väntan. Jag hoppar lätt på stället för att inte frysa. I bussen skriver jag en kort sammanfattning i min dagbok. Min motivation växer vidare. För varje nytt ord öppnar en dörr. Gatlyktor passerar när bussen rullar tyst över bron. Jag ser den mörka ån nedanför. Den bär små isflak. En passagerare nyser och skrattar. Vi önskar honom hälsa på svenska. Så övar jag också artighet. En viktig del av varje språk. Vid min hållplats säger chauffören hej då med ett vänligt tack. Jag svarar leende, kliver av och hör snön knarra under skorna. Avsked. Jag vaknar den sista vintermorgonen i Stockholm. Luften i rummet är sval men behaglig. Genom fönstret ser jag dansande snöflingor. Dagen känns lugn och högtidlig. Jag bestämmer mig för en avskedspromenad längs Strömmen. Efter te och bröd lämnar jag boendet. Mina skor knarrar högt i den friska snön. Staden verkar fridfull, nästan drömmande i morgonljuset. Jag korsar en liten bro och vinkar åt måsarna. Vattnet under mig speglar grå himmel och färgglada ljus. Vid kajen ställer jag mig under en gammal lykta. Jag öppnar min anteckningsbok för sista glosrundan. Först skriver jag väderord, snö, is, vind, frost. Sedan kommer kläder, halsduk, mössa, handske, stövel. Jag läser varje ord högt och klappar i takt. Denna lilla teknik hjälper mitt minne mycket. Nu minns jag söta dofter från marknaderna. Jag antecknar glögg, mandel, pepparkaka, raggmunk, kakao. Min mage kurrar genast av dessa goda tankar. Strömmen skickar kylig luft, så jag drar halsduken högre. Framför mig dyker plötsligt Gamla stan upp. Små trähus bär glittrande istappar som smycken. Jag går in på ett café för att värma händerna. Baristan hälsar mig med glatt god morgon. Jag beställer en latte och en smörcroissant. Medan jag väntar reflekterar jag över mina framsteg. För en vecka sedan kände jag knappt vinterglosor. Nu känner jag mig säkrare och talar modigare. Kaffet kommer, ånga stiger och ritar spiraler. Jag doftar djupt och tackar vänligt. I bakgrunden spelar en stilla julsång på svenska. Jag försöker sjunga med, melodin är bekant. Sedan öppnar jag sista sidan i häftet. Här skriver jag en liten uppgift till dig.
Försök hitta 5 nya ord från detta kapitel. Gör sedan en kort mening med varje ord. Säg meningarna högt, andas lugnt, njut av klangen. Övningen stärker kunskap och förbättrar uttal. Jag dricker upp kaffet och lägger mynt på fatet. Ute har snöfallet lugnat sig. Himlen visar blåa ränder. Jag går vidare mot Stockholms central för hemresan. På vägen repeterar jag tyst alla viktiga fraser. Vänner hemma kommer att häpna över min utveckling. På stationen köper jag en sista souvenir, en magnet. På den syns slottet i snöyra. Jag ler, bilden sammanfattar min resa. Högtalarna ropar ut mitt tåg mot väster. Före jag stiger på andas jag djupt Stockholms vinterluft. Den känns kall, klar och ändå välkomnande. Jag viskar tyst, tack Stockholm, vi ses. I vagnen hittar jag en lugn fönsterplats. Snölandskap glider förbi som svartvita filmer. Jag lutar huvudet mot den kalla rutan. Tankar om upplevelser dansar som flingor i vinden. Varje minne bär på ett nytt svenskt ord. Det gör mig både lycklig och stolt. Snart faller mina ögonlock. Värme fyller vagnen. Strax före sömn formar jag min plan. Jag ska återvända, kanske i vår med blommor. Men denna vinter stannar för alltid i hjärtat. Avslutningsvis ger jag dig 2 reflektionsfrågor. Första fråga. Vilken doft gladde dig idag? Andra fråga. Vilket ord använder du imorgon? Skriv dina svar nu om du vill, så slutar vår gemensamma resa genom vinterstadens Stockholm. Tack för att du lyssnade och lärde med mig. Var nyfiken, öva dagligen, gläds åt varje upptäckt. Jag önskar dig varma tankar under kalla dagar. Kanske möts vi en dag här igen. Tills dess, god helg och lycka till med svenskan. Hej då och trevlig resa, min kära lärvän. Slut på berättelsen, men början på nya samtal.